Whoop, whoop. Kom, smäll macken, smäll macken, smäll macken. Nu, nu, nu. Japp, vi har bara 50 kvar. Ja, det är värt det. Ja, det är värt det. Åh, akta nu. Watch out from this gas station. 3, 2, 1. Hej, vi skjuter, vi skjuter, vi skjuter. Vi skjuter, vi skjuter. What the f- Hopp i det ju! Nej, jag kör en sån här polis att få honom. Eller? Vad sa du? Åh! Hej, hej, hej! Hallå, han håller på sig, där får du skjuta på honom. Jag försöker tasta oss. Vänta, vänta, skjuta! Vad kommer jag att spraya dem? Hallå, de har skjutit på oss, vi får skjuta dem.